Dag två på resan då. När tröttheten håller i sig. Och det hjälper ju inte att man åker med två som är uppe med tuppen varje morgon. I grå. Då tänker man på sin frisyr. Jag vill kanske säga något. Jag tänker hela tiden på att det här ska läggas ut på YouTube. Så jag gör en del häftigt intryck. Det här ser ut som slaget vid Lützen då. Förutom hästen då så bor vi i kranne med bockarna Bruse. Här har vi den. XC90-10-8 är designen. Ja, det är lite Tetris. Hur känner man ju då efter man sovit en timme i bilen här? Att ryggraden, nacken, lederna, knäna. Nu är det då stopp nummer 1 på dag 2. Härligt! Vi är i Västfalen. Dagens första pinsamhet. Satt en tysk man och sov i bilen här bredvid. Men den är militärreggad. I bilen. Och sover. Har du en uppdatering hemifrån? Jag har sett lite på filmen. Ett par minuter. Ett par minuter bara? Ja, de har inte hunnit med mig. Nej, Nu fick han nog. Nu var svenskarna för högljudda. Åh, jävla svenskar. Kommer hit och bara sabbar. Farsan. Nu ska vi ta någonting gott att dricka. Ett glas vatten typ. För vatten, det är allra godast. Vad tror du då om Seat Arona, Micke? Avgasrören går ut där. Fast det ska låtsas gå ut bak till. Seat Arona, det är deras minisur. Seat Arona. För vatten, det är allra godast. Här har vi då gränserna framme. Statiskt obestämt. Stopp nummer 2. Bensinmack i Nederländerna. Och det här, första gången jag sitter fötterna. I Nederländerna. Och har de rött för då? Hej Ikea, hej Sverige. Det är så jäkla mycket trafik alltså. Mot Amsterdam och hamnarna med lastbilar. Och så kommer det en lastbil som ska hålla på att köra med en annan lastbil. Och så segar det upp allting så jäkla mycket. Från motvägen till det här då. Lite smalare det här kanske. Fina grejer. Men vad gör de? Det kan man ju inte hålla på med. Köra fram och lura med. Jag var ju på väg över det andra änden. Raka puckar här. Naughty naughty. Det här är då Österbäck. Och vi har kanske lite teorier om att det här är en finare stad. Här kör vi trådbussar. Trollibussar och så skyra hus alltså. Här skulle han mysa Heldén. Ja. Fy fan, det skulle skvätta om han klev framåt. För er som inte vet så är det trafik på det här rådet i Stockholms kommun och han är miljöpartist. Här är stora cykelbanor, trådbussar, nästan som man inte kommer fram på gatorna med bil. Perfekt. Här har vi den, trådbussen. Det är viktigt med teamwork här. Stopp nummer 3 i Österbäck. Nu ska vi kolla Airborne Museum. Det är då ett museum över Operation Market Garden 1944. Då landsatte de allierade jättemånga fallskärmssoldater här. Men hela den här operationen sket sig, så det var ganska många som dog eller blev tillfångatagna. Väldigt intressant. Operation Market Garden, googla. Så där ska den ju se ut. Men här blev ju då den här pansarvärnskanonen träffad. Micke bara springa igenom det så fort som möjligt nu. Han har så bråttom. Där är han. Väntar otåligt. Vilka branta trappor alltså. Det är olika lutning på trappor i olika länder. Det här är alltså riktigt spännande. Den här generalen, Heinz Harmel, han satte sin pansarvagn på östfronten. Och så tittade han ut. Så började en prickskytt skjuta på pansarvagnen. Men samtidigt så vred sig tornet. Så då träffade kulan. Alright, governor. Här är då lite fakta om slaget. Försvunna, missing, saknade. 130 allierade, sårade. 3000 allierade, 3600 tyskar. Krigsfångar. 214 tyskar. Och 6500 allierade. Det stapeln stiger hela vägen upp. Dödade. Allierade ungefär 1485. Tyskarna 1800. Civila 1000. Där är kulturbarbarerna som sprang igenom det på 10 minuter. Ja, men vi ska till ett större ställe. Just det. Det här var britternas högkvarter då. Under slaget. Så Operation Market Garden. Då skulle de allierade fånga, eller fånga, men de skulle ta broar.
och hålla dem, så skulle de sen kunna rulla in. Alltså fallskärmsjägarna skulle ta broar, sen skulle de kunna rulla in med pansarvagnar och åka in i Tyskland. Och en av de här broarna ligger i Arnhem, där vi är just nu. Och nu tänkte vi åka och kolla på den bron live. För den står kvar än idag. Malierade lyckades aldrig ta den där riktigt. Eller de kanske höll den. Men sen var det meningslöst att hålla den om det inte kom några pansartrupper ändå. Sväng vänster. Där framme har vi bron då, ska vi se här. Nu kommer det komma lite gamla bilder här på vloggen, så alla kan se och förstå vilken, vad som faktiskt har hänt här. Men de höll den här bron då, för då tycker man då skulle de ju bara ös på med förstärkningar. Ja, men de kom inte fram. Polackerna blev väl försenade och sen landsattes de någon annanstans. Nu är vi på väg mot Overlån. Det är ett större militärmuseum och jag tror de har lite utomhusgård där de har lite militärfordon och sånt som man kan kolla på. Eller? Kostar att byta då med försäkring 1600. Tre mörka kom här. Jäklar. Öppna påsen. Två. Och så nummer tre. Och så tre ljusa. Mm. Jag tänker att vi ska välja för salami då. Ja, vi tar den på lågprisavdelningen här, inte delikatess. Nu är det Michelangelo, du behöver inte hungra ihjäl längre. Robban, om du springer bort och tittar på öppettiderna så tar jag tid hur lång tid det tar för dig. Skynda dig nu. Så nu är vi då alltså i Overlån. Overlån. Överbelånad. I Nederländerna. Och här hittade Micke ett gigantiskt museum, verkar det vara. Alltså det är, så det ska faktiskt bli riktigt kul att kolla. Första man möts av, sovjetisk T-34 med 85 mm kanonen, va? Och här möts vi av 200 mm kanonen. Här är då en uniform över en nederländsk frivillig i Royal Air Force. Så här är då massa olika ammunitionstyper. Panzerabwehrkanone. Pack. Flygabwehrkanone. Flack. Man lär sig något nytt varje dag. B-25 Mitchell tror jag det är. Det här. Man lär sig något nytt varje dag. Nu ropar farbror min här från andra sidan hallen. Kolla vilka som byggt den här kanonen då. Skoda. Tjeckoslovakia. Nu står vi här och kör del två av lunchen egentligen. Vi kommer inte vid fyra. Om vi ser ett stänger vi fem. Så vi sprang in en timme snabbis med en macka. Och nu kör macka nummer två. Ta lite lugnt, drick lite vatten. Micke dricker energidryck. Farsan tar en öl. Och så, ja, carpe carpe. Jag tog ju en liten tupplur nu. Jäklar vad trött man var. Åh, jäklar. Man är ju pömsig alltså. Man är ju småtrött hela tiden. Nu ska vi packa ut grejerna här. Sen ska vi kanske röra oss på stan och kolla lite. Jag ska inte gå på stan. Micke ska inte gå på stan. Det lovar jag dig. Vad ska du göra då, Micke? Jag ska dricka en öl. Det ser ut som en gammal konferenslokal. Hål i golvet. Ta hand om det. Lays bolognese-chips. Jättekul att prova dem, Micke. Ta dem här. De smakar bra de här. De var förvånansvärt goda faktiskt. Så, 4 av 5. Nej, men nu blir det middag. Vi ska tydligen bli hamburgare idag. Mm. Det låter faktiskt lite gott. Och så får ju pojkarna dela på en liten bänk. På en bänk i en park. Vi börjar diskon pumpa ut sin musik. Det här ikväll, ikväll blir det party. Det här är ju lura kroppen. Ja. 33 centiliter. Jo, det är ju för fan tre klunkar. Jo, men det är som att ta midsommarsnapsen i en fingerborg. Ja. Nu får vi bordsgränna, pojkar. Krokar armkrok och så sjunger vi drink, drink, brydeline, drink. Trots att de fuskar sig till segern över Sverige så är vi inte syrax på dem, utan vi är krokar arm. De dricker inte så mycket öl, utan de dricker mer vin här. Vi ska ta in en vinare istället. Ja. Hittar inte mig på rummet så jag hittar någon typ på vägen. Men med de orden så tänker jag att man kanske ska börja runda av dagens vlogg. Men kolla gärna på vloggen imorgon också. Förhoppningsvis kommer den då med. Så